Tjena gott folk, det var Dalmasen igen. Jag sitter här i bilen och precis hemkommen från jobbet, vet du. Så nu ska jag lära säga all right och indeed. Bra sätt. Vi börjar med att säga all right. All right. All right. All right. Dra ut på A-t gott folk. All right. Låt mig höra. Yeah. Det låter bra. Det låter bra. Nu ska jag lära er att säga indeed. Indeed. Dra ut på i-et. Indeed. Får höra. Indeed. Oh yeah. Det är bra. Ni kan ju det här mot folk. Får höra nu då. All right. Och indeed. All right. All right. Indeed! Det gjorde ni bra. Det gjorde ni bra. Dalmasen är stolt. Det ska ni ha klart för er. Det är bra att gå tork. Fortsätt. Sprid budskapet vidare så blir det bra. Även glad dessutom. Indeed! All right. Bye bye.